Tjena, i den här musiksändan tänkte jag så här, köra lite mer från mitt hjärta. Liksom, jag spelar inga bestämda låtar i förväg. Så lämna en like så kör vi direkt. Thank you.
det var allt för den här lilla musiksöndagen. Jag hoppas att ni tyckte om den. Den här lilla musiksöndagen var liksom lite annorlunda. För nu valde jag lite låtar som bara kom direkt från hjärtat. Liksom. Jag hade inga förbestämda låtar vad jag skulle spela. Jag visste bara vad jag skulle börja med. Sen kom allting riktigt spontant. Liksom. Ni får gärna kommentera vad ni tyckte om bäst. När ni får välja låtarna och så kör jag liksom ett schema med låtar. Eller om ni bara så här liksom improviserar. Lämna gärna en kommentar med det. Och i din kommentar får jättegärna skriva ett låtförslag också. Och glöm inte att lämna en like så syns vi nästa söndag. Hej upp! Gör mig snabb. Jag fattar inte hur jag kan glömma det hela tiden, men lycka till i skolan!